Hello? Fuck. Fuck, jag missar allt! Fuck. Ja, den där samplar jag kan ju se. I can brave the world beyond my garden. Can't I? Jag kommer, jag tar sommarjobb. Det känns... Janne, vill du jobba på midnattsloppet? Ja, men jag frågar ju precis. Är det igen, eller? Ja, det är varje år. Vad fan gör man då? Är det volontärt? Är det inte volontärt? Är det funktionär, eller? Funktionär, nej. Typ? Nej. Ja, Janne ville komma och jobba volontärt på Eleganderna. Ansiktet utåt. Nej. Bara, och det är ett sexig ansikte. Ja, jag är med i reklamvideo. Anton är hype man. Är det hype eller ledet? Ja. Exakt, där var jag ju. Fan. Det ser du inte. Nej, jag vet. Det är skitsvårt att se. 057. 057. Ja, ta 056. Nej, nej, nej. Där! Det var ju fan framsidan utåt, ju. Framsidan. Jävlar, det är Piggy Smith. Vem är det? Men Piggy Smith, är det... Är inte det Kevin Benitez? Nej, inte det hon tjejen ni alltid spelar med förut. Ja, oh, är det Erika Dong? Erika Dong? Vad fan är Erika Dong? Är det? Vänta, jag patchar till patch. Jag tror det är Kevin Benitez. Svär, valla. Åh, Svein, om ni kan. Anton, nu! Nej, jag är inte där. Kör villa! Spring. Blå villa! Åh, jag dog! Knocken kommer också. Ja, oh. Nej, bra då, liksom. Åh, det är fint! Ja, synd alltså. Samina, till mig. Oh, look at the class, look at the moves! Thank you! What was that? Vilken jävla vilken sjukt knockups! Sjukaste kombon då. Oj, oj, den nacken var galen, boys. Ja, det var banger. Damn. Jag fick fyra, tror jag. Han är tiltad. Tiltakorn. Det är rosa Tanna, han är inte särskilt. Jag döpte Tanna förut i tiltakorn, vet du? Han blev ju... Ja. Det var det bästa. Det var det bästa när han tiltade i CS. Döpte jag om mig till tiltakorn in game. Holy fuck. Brull. Rätt notchen efter de här. Men grannen ovanför har ju betongfötter så han går som en jävla antilop alltså där uppe. Det är, han springer och... Ja, samma här, jag också. Jag undrar, ja. Riktig tank som alltså, går där. Riktig idiot där uppe alltså. Jag skulle ha skrivit till han, ta det lugnt liksom. Du behöver inte gå så där klockan 4:30 på natten. Vilken idiot. Alltså han är student på Karolinska också, han fattar nöden. Jag vill inte ha en sån läkare kan jag säga. Jag hade velat hans lök nu. Ja, man, då hade han inte begått brott på dig. Livlina my ass. Jag ringer från postkodlotteriet. Det går inget senare. Livlina. Vill du ha? Nej, jag vet inte. Nej, men det är livlina. Jag vet inte. Livlina. Vilken livlina? Jag vill inte. Han kallar mig basically broke. Livlin. Ta din livlin och upp den någonstans. Hallå, rädda ja. Mig gud. Vad skriver han? Rädda mig. Klicka in. Jag sitter och spelar lår. What? Spelar du muska? Men det är som att fråga, andas du? Det är fort du öppnar ögonen. Du kommer på jobbet, vad gör du? Morgonen. Nu ska du veta att min mobil, RuneScape på av bakgrunden. Ja, det är klart. Det är som att fråga om du andas. Det är ändå bra jämförelse.
Elias, din Discord är spooky alltså. Jag märker att det blir för tyst då, när jag startar eller när jag... Till och med när det var mitt i conversation, bara boop. Ja, då drar vi då. Ja, Elias, det är spikat. Jag och Vilma åker från Stockholm. På torsdag. Det är kört. Jag lovar, den klippen när jag börjar prata, Elias. Nej, ja. Det var det så. Torsdag. Torsdag sticker vi, ja. Va? Rusty key? Jag använde rusty key nyss. Måste jag fixa en ny nu bara för det? Va? Jag tepper ut. Wow. Skriver jag... Kan jag få debut så kommer man skriva lös 53k. Sånt. Kom igen. 14. Där har vi den. Bam. Yes. Kommer die. Full fucking inventory. Yes. Så ja. Var? Nu är det eller nice. Bra grej. Okej, det funkar sådär. Såg du vad som hände? Ja, det är värt. Det är inte. I grejer då. Till de här 17k-sanden. Om du inte kan se att vad allt du har fått för dina 17k, det är det enda du gjort i gruppen. Håller du med? Okay. Jag skiter i vad du gjort. Okej, okay, men det går gruppen. Nej, jag undrar. 17k sand, det är det du har gjort. Har du gjort något mer? Du har inte gjort något mer. Du har gjort nu, absolut, 100%. Men innan det var där diskussionen började. Om han tycker det, så det lättaste är bara att om han vill förvänta sig någonting från dig, eller om någon annan gör i gruppen, Då kan du vara liksom tillgänglig för det. Och då kommer du bara få mer tillbaks. Så det blir liksom bara fram och tillbaka. Så ja, det är ingen längre en diskussion än så. Ja, nej, det är inget svårare än så. Nej, jag vet, vi avslutade förra diskussionen när jag sa, ja men jag kan börja mina mot 56. Då minade jag nu typ 2000 per dag. Men det skiter ju också. Men du var inte så villig att göra det. Då sitter jag. Nej, för jag var där för 10 minuter om dagen. Jag vill bara såhär, se att du hjälper till gruppen. För nu har du inte gjort någonting, ja. Du håller med där. Absolut. Ja, men jag förstår inte varför du blir så tydlig. Men jag kommer... Nej, men grejen är att jag kommer inte... För grejen är att nu har du fixat 3 par boots. Och inte 4. Ja. Du kommer aldrig gå tillbaka till fjärde. Nej, vem vet. Kommer du lösa sand? Ja, du kan bara säga att det jag gör är minst. Jag undrar hur jag gör det. Hur resonerar du? Att 17k sand var ingenting i din värld. Men du har fått det du förtjänar. Vad är det svåra? Jag menar att du har redan fått det du gav. Du har gav. Fått 17k sand värt av grejer. Punkt slut. Eller va? Så 17k sand ska vara ekvivalent med stay 5000 barons. That's it. Så när jag. Du, jag tror inte du anar hur mycket det är. Jag vet inte. Bara den här black masken. Jag vet inte hur. Jag tror... underskattar hur mycket värd den är. Jag vet inte, om något så är det i alla fall likvärdigt om du vill ta det. Bara Black Mask ska vara likvärdig på 17k sand. Jag tror inte du förstår det. Det är en på 500. De slår igenom, alltså det tar mina prey pots och allting för att döda dem. Jag tror inte du undervärderar dem. Ja, men sen... Bara om vi säger att den är likvärdig, till och med lite under. Sen har du fått... Okay. Du har fått en Pharaoh Scepter. Jag vet inte hur rare det är, men då behöver du gå och köra fucking Pyramid Plunder. Det är inte jättekul. Du har fått runor av Thorgul. Okej. Okay. Nu har du fått nya typ Rune Boots och sen fick du en Glory. Alltså, det är enligt mig och kanske Thorgul till och med en bra deal. Okej. Okay. 17k. 100%. Men sen nu, typ nu, om jag minar, då säger du att jag ska göra Chaos Runes eller Cash. Och sen sätter du en deadline på det. Ja, för hur fan ska jag in? Nej, du kommer aldrig hinna, men du hinner om du löser sand. Nej. Fast det, hur ska jag hinna i det? Sanden hinner. Men hur blev det med sanden? Jag skulle ju själv mina ju, men sen så nu ser du att du ska rusha Fury, så hur fan ska jag hinna sand? Exakt, ja, och då löser jag det. Men då vill jag inte ge dig grejer som att, som sagt, jag vill inte att du ska leasha. Och därför frågade jag, vad är då mina, säg 20, säg om jag minar 15 000 sand, vad skriver vi ekvivalent till?
Är det då jag får mina D-boots eller? 15 000 sand eller vadå? Du får det du förtjänar. Jag säger, det är det jag menar. Det känns som att jag har upplåsningsnivåer alltså, beroende på vad jag gör. Nej men det blir lite... Om jag nu gör det. Nej men Janne, det blir lite mer flow liksom bara. Att man inte bryr sig och bara ger varandra då. Jag förstår varför du måste ha en såhär, men Tico sand, då får du det där. Jag vill bara att du ska ge gruppen grejer flödande. Torgul får allting. För han gör förlödande grejer. Han ger mig, jag ger han. Jag kommer inte sätta om av 10 000 om jag flödar. Nej, exakt. Men om jag flödar dig med sand. Om jag flödar dig med sand så kommer inte du... Tro mig, jag kan ge dig mycket mer än du kan ge mig. Problemet är att du kommer inte... Jag kan ge dig mer grejer än vad du kan ge mig. Kan du förstå det? Jag har mycket mer tid. Och kan ge mycket mer än vad du kan ge mig. Så du behöver inte oroa över vad du kommer få. Okej? Jag vill bara... se dig göra någonting åt gruppen. Det är det jag stör mig på lite. Jag ska inte och det är därför jag stör mig på att du tror att jag inte gör någonting när jag gör det. Jag har ju saker i kartan. Varför ska jag claima om inte du ska ha det nu? Nej. Janne, du måste inte göra sand då. Om du tycker det är skittråkigt. Ja, du behöver inte göra sand. Du kan göra något annat. Ja. Så länge det ger någonting till gruppen. Det är bara det. Om du tycker, det är bara att säga liksom. Du kan... Ja, du behöver inte göra sand. Då löser jag sand, absolut. Men nej, jag kan lösa sand. Jag kan lösa sand. Men jag säger bara att... Du vill inte att göra någonting till gruppen. Du säger alltid, vad ska jag göra? Ta egen it. Jag måste ha versetisk diskussion jag kan inte göra någonting. Med dig. Nej, exakt. Jag måste sluta. Häng inte upp på små detaljer. Du kan inte göra lite sand åt mig. Varför ska det jag göra grejer? Jag måste ha den här värsta diskussionen. Varje gång jag frågar om sand, då ska det bli värsta diskussionen över såhär, men det var ingenting, bla bla bla, jag är ledsen. Så att du triggar ett bild på tre på det boots, för att jag vet att Vad spelar det för roll? Ni vet vad lösningen är, så det är ingen idé att fortsätta. Kan du ta det här med, han kan inte lyssna på mig, han blir bara arg. Tor, kan du bara... Visst, du förstår min ståndpunkt, Torgul. Jag kör. Se mig. Jag gosig. Dying on my hard cry, man. Completed. All right, great. Okay, Elias, repeat. Oof, what should I do when he dies? Same thing. Okay, same thing. Can you tell us the timer? Yeah, we should get the timer soon. Wait, I need to target him. Tag. Nice. He dead. Shit, he has a lot. Kremnic blade, really? I don't have timer. Wow. Okay, we're doing some good damage, but he hits quite hard. Torgul, I don't have timer. We're switching to range after this. Yeah. There we go. Do you want me to come now and help, or? Oh, never mind. Just have. We should be good now. Yeah. As long as Rex doesn't go on us. Yeah, he should be up in a minute. The thing is, his spinal. Should I? We have to hit him. Come on. 40 seconds. He only has 8 defense in range. He doesn't have any defense. We can't. Okay, are you nice, guys hitting nice. Zeros? No, there we go. He's half HP. Straight zeros. Okay, I'm hitting. There we go. Nice. Come on. 20 seconds. We have 30. Yeah, we're fine. Yeah, we're good. Awesome. 4 seconds. Man, we're fucking up Supreme. Yeah, we do a lot of damage. I mean.
Should I pray or anything? I mean, this sweet ball is now in the sweet spot. Do you have a super? I have a poison. Oh shit. Put on that you can get. Shit. What am I getting hit? Okay, by? hit supreme now. Hit supreme because we're praying mage either way. Eat up so you don't die. It's not worth it. I'm out of food now. Okay. Okay, yeah, just be on prime. I'll attack this guy. Okay, don't be too close when he's 5 seconds left. Yeah, just TP. TP. I gotta tell you, I'm literally gonna die from poison. Yeah, it's not worth it. I died in Ferox. Okay. That's good. I got a clue scroll at least. Jag tycker hon fungerar bättre än henne, då... Jag dog!